Tjena! Jag köpte för några veckor sedan en sån här Westin Escape Cam. Och jag har bara hunnit testa den vid ett tillfälle. Men jag tänkte jag gör den här videon ändå och delar med mig av mina erfarenheter av den på den gången jag använde den. Och så kanske det kan hjälpa någon av er andra att ta rätt beslut. På sin sida så hävdar Westin att det här är världens minsta och lättaste undervattens fiskekamera. Jag har inte tid och ork att gå igenom alla modeller som finns. Jag kan inte kolla om det påståendet stämmer. Men enligt deras specifikationer så ska den väga 40 gram. Och jag har testat, den väger 40 gram. Men man kanske vill använda några av de här tillbehören som sen ingår. Eller som man kan sätta på för att förbättra prestandan. Eller få den att gå som man vill i vattnet. Och när man då dessutom har tacklat med en sorts stålvajer här, fall en gädda skulle attackera kameran och råka bita, så ska den inte kunna råka bita av linan här. Men när man har tacklat den så kommer den upp i nästan 57 gram faktiskt med lekanden och allting. Och så man får tänka på det när man ska kasta kameran sen, att man har ett lite kraftigare spö, för det blir ju nästan 60 gram ytterligare som ska skickas iväg. Om man vill kolla in sin film ute i fält, som man säger, så finns det med 2 stycken kortläsare i här. Och så kallade OTG-läsare, alltså on the go kortläsare. Och den ena är då för iPhone med iPhone-kontakt. Den har jag inte testat. Och sen är det en med USB-C-kontakt. Och den har jag testat men inte fått att fungera. Så när man vill kolla på de filmerna där. Man sätter in minneskortet i den här kortläsaren. Och sedan så stoppar man in kortläsaren här. Och då, om jag har förstått det rätt, så ska det lysa en röd lampa här, vilket det inte gör. Och jag kan testa den på andra hållet också. Det funkar inte. Och går jag in i filhanteraren här på min telefon och tittar, så dyker det inte upp någonting. Och likadant är det om jag sätter den i datorn. Det händer inte ett smack. Jag hittar inte det. Så antingen är det den här kortläsaren som är trasig, eller så är det någon hemlig inställning som jag inte har kommit på än. Det man däremot kan göra, det är när minneskortet sitter här i kameran. Så kan man koppla in sig med, där följer med en USB-sladd också. Och den kan man koppla in så här. Och så kopplar man in den i telefonen. Och så kan man då gå till mina filer. Och då ska det poppa upp här. Så kommer det så USB-minne 1 kan jag då funkar det som ett vanligt minne, och så får jag mina filmer som ligger där, och så kan jag klicka på dem och spela upp dem i telefonen. Och här kan jag även spola och snabbspola och sånt, så att jag kan hoppa runt i filmerna. Så om jag vill kolla ut i fält, så kan jag koppla in mig med den sladden. Men de här kontakterna får vi ju se om Westin lämnar någon garanti på, eller hur det funkar. Ingen aning. En annan grej som är lite irriterande som jag upptäckt är att när jag tar ut mitt minneskort härifrån och sätter det i datorn och importerar filmerna härifrån, så ska jag spela upp dem då i mediaplayern som är i Windows. Så kan jag spela upp dem, men jag kan inte snabbspola eller hoppa i dem. Utan jag måste se dem från början till slut om jag vill titta på dem. När jag ska importera dem i mitt videoredigeringsprogram Premiere Pro, så går inte det. Det står okänt filformat eller något sånt. Det där är någonting antingen har jag missat något med inställningarna, eller så är det så att den här kodar filerna i något speciellt format som inte alla program klarar av att läsa. Ingen aning. Så bra begriper jag mig inte på det.
Däremot så hittade jag ett program som heter Clipchamp som det gick att importera i. Och sen kunde jag därifrån exportera en ny fil. Och den gick att öppna i Premiere Pro och den går att spela i mediaspelaren. Och spola fram och tillbaka och så vidare. Precis som det ska göra. Så där är någonting speciellt med filerna här. Men vad det är, det har jag ingen aning om. Konstigt är det i alla fall för mig. Inuti kameran ser det ut så här. Där är minneskort, där är USB-kontakt och sen är det en liten on-off-knapp. Och den lilla on-off-knappen, den aktiveras när man vrider på den här själva locket. Så locket, man sätter fast locket så här, men sen kan man vrida det ytterligare en liten bit. Och när man vrider det ytterligare en liten bit så börjar det blinka en röd lampa där inne. Och efter ett tag så övergår den lampan till att blinka lite blåaktigt. Sådär. Och sen efter ytterligare några sekunder så går det över till grönt. Och när det är grönt, då har kameran börjat filma. Då blinkar det grönt sådär. Sen när man ska stänga kameran så vrider man bara det här. Det är inte ens en kvarts varv utan man vrider det bara lite grann sådär. Och då stänger man av filmningen. Så det är ganska lätt att starta och stoppa filmningen. De skickar även med en sån här ett litet handtag. Om man är blöt och kall om fingrarna så kan det vara svårt att få grepp om det här. Men då finns det liksom en extra kraftgrej som man kan vrida locket på. Det tråkiga med den är att när man har monterat den här plastpinnen som då kameran är monterad på, så får man inte dit den här att vrida med riktigt. Westin hävdar vidare på sin sida att den är vattentät ner till 200 meter. Ja, inte en chans att kolla om det stämmer eller inte. Man får lita på deras ord där. Det djupaste jag har någonstans här i närheten där jag brukar fiska, det är typ 30 meter max. Och nu är det dessutom vinter så jag har inte kunnat komma ut och prova den. Utan jag har kört den bara ner till 3-4 meter, någonting sånt. Det är det djupaste jag har haft den på. Vidare så påstår Westin att det är en extremt stötdämpande konstruktion. Och jag vet inte riktigt vad de menar med stötdämpande konstruktion. Är det att den tål liksom stöttålig kanske den skulle vara. Eller är det kanske så att väskan här är extremt stötdämpande. Ingen aning om vad de menar, men det står så i alla fall så det kan jag inte recensera. Allt man behöver finns i resefodralet och ja, det är ju bra. Det finns ju inget värre än att köpa en ny produkt och sen när man kommer hem så upptäcker man att alla delar som man behöver för att kunna använda den finns inte där. Men här har jag inte hittat något som saknas här. Här är till och med lite sådana tackelgrejer som man kan göra den här upptacklingen på ett bra sätt som passar till här. Sen vet jag inte om det kommer att finnas reservdelar, men det är kanske så. Man gör inte av med så mycket sånt här. Så att det kanske inte behövs några reservdelar, eller så får man hitta likartade grejer. Jag tänker mest på de här gummibussningarna, eller vad man ska säga. Det finns däremot ingen riktig manual i resefodralet, utan den lilla broschyr med info som finns, där är det en QR-kod som man ska scanna och då kommer man till Westins hemsida. Och där hade jag väntat mig att i menyn skulle finnas en knapp som hette manual eller något sånt och så skulle man få upp manualen. Men istället får man bläddra lite på sidan och då hittar man en liten knapp där det står manual och då får man upp manualer på olika språk. Och då kan man läsa manualen där hur det funkar. Är man då ivrig att komma igång och så lite grann av en mobiltelefonanalfabet när det gäller sådana grejer som jag är, så är det lätt att man missar den lilla länken när man ska klicka sig vidare på. Westin påstår även att det ska vara slut på gröna eller blåaktiga filmer utan att autovitbalansen i kameran ska ta hand om det så att färgerna blir så naturliga som möjligt. Men jag återkommer med det sen när vi testar kameran så kan ni själva avgöra.
Batteritiden sägs vara 2,5 timme och jag har som sagt bara använt den under ett tillfälle och då räckte batterierna, men jag var inte ute 2,5 timme heller. Så den uppgiften kan jag inte kontrollera, men upplösningen är 1080p och för min del så räcker det mer än väl eftersom alla mina filmer på YouTube i princip är 1080p. Och sen filmas det i 30 fps, alltså 30 frames per sekund. Och vill man ändra det, för det går att ändra så att man får 60 frames per sekund. Då får man ta ut minneskortet, sätta det i datorn. Så kan man ändra i en liten textfil där vad man vill att det ska vara. Där kan man även trixa lite med vitbalansen på och ställa in att man vill inte ha den på auto utan vill ha en fast vitbalans. Men nu ska jag visa er resultatet av mitt lilla test av den här kameran. Och som ni ser här så har jag monterat Escape Cam bredvid en GoPro 5. Och de filmar i samma höjd ungefär, så de kommer att filma ungefär samma sak är det tänkt om. Och tittar man här på bilderna ovanför vattnet så ser det inte ut att vara någon större kvalitetsskillnad faktiskt. Vi får kolla hur det ser ut under vattnet då. Kommer ni ihåg att Westin skrev att det var slut med gröna eller blåaktiga filmer i sin beskrivning? Och om vi jämför här så är väl vitbalansen något bättre för Escape Cam, men helt fritt från grönt är det ju inte. Men detta är med autoinställningar för båda kamerorna. GoPron har ju större möjligheter att välja inställningar, så troligtvis skulle man kunna få bättre bild på GoPron om man tog sig tid att pilla med inställningarna. Om vi då tittar i fullskärm så ser det ut så här när jag hoppar med jiggen framför GoPron. Och så här ser samma sak ut när jag hoppar med jiggen framför Escape-kameran. När jag filmar här in under bryggan så ser man att det är ganska markant skillnad på det gröna. Hur är den att fiska med då? Är den lättkastad? Ja, nu har inte jag någon erfarenhet av någon annan liknande kamera. Det vill säga en kamera som du fäster på linan och filmar betet med. Jag hade inga större problem att kasta, men det blir ju cirka 50 gram extra att kasta ut. Så det funkar antagligen bättre med ett jetspö än ett abborrspö. Men man får ju vara beredd på att det blir som en pedaleffekt när kameran och betet växeldrar genom luften. Så kasten blir ju inte lika långa som utan kamera. Jag vill även nämna att jag har 1 meter lina mellan kameran och betet på alla klippen i denna videon. I väskan finns även en sån här så kallad Y-fena. Och den är hyfsat enkel att montera. Man öppnar upp den och så trär man på den framifrån. Eller framifrån, det beror på vilket håll man räknar som fram. Men där linsen är i alla fall. Och sen klämmer man ihop den här så att den klickar i här. Där är en hake där liksom. Så sitter den hårt och stabilt. Och det är även en tyngd här som gör att kameran håller sig mer på rätt köl. Jag märkte ingen direkt skillnad när jag kastade när fenan var på. Det var inte så att den här gick mer som en dartpil i luften utan det var fortfarande det här att det gick som ett par pedaler i luften lite grann. Kanske lite mer nu när det var tyngd på den här också. Men när man sen vevar in den så är det ju betydligt stabilare. Om ni tittar här och jämför så ser ni på den utan fena så rollar kameran liksom fram och tillbaka så här. Medan den är mer stabil på den bilden där jag har använt fenan. Ett bra tillbehör och jag gissar på att jag kommer använda den så mycket som möjligt på mina filmer i alla fall. För det ger lite trevligare bild tycker jag. Den är däremot inte riktigt lika lätt att öppna den här. Och jag har inte kommit på något bra sätt så, mer än att om man har en liten fiskekrok så kan man peta så här och öppna snäpplåset med. Eller en kniv eller vad man nu har för någonting. Så går det att plocka av den igen. Ett annat tillbehör som kommer med i väskan här är den här lilla hakskeden. Den är också hyfsat enkel att montera. Den ska ju då monteras i andra änden, alltså den änden som är mot rullen. Och för att montera den så måste man dra ut den här plastpinnen. Så där och sen
så kan den här bara sitta på ett håll. För att där är skåror här som passar in med den. Och så drar man linan i skåran där. Och så tar man ut. Så den går ganska smidigt att installera den också. Och då blir den här hakskeden precis som skeden på en wobbler. Så att den kommer att dra kameran lite neråt. Ni kan titta här. Skillnaden först så använder jag en liten wobbler utan haksked. Och då ser ni att kameran drar sig liksom upp mot ytan hela tiden när jag vevar. Och sen på nästa bildsekvens här så ser ni att kameran åker inte alls lika lätt upp mot ytan. Men jag har bara gjort några fåtal kast så jag kan inte uttala mig exakt. Men den gör nog så att det blir lite enklare att hålla rätt djup med betet. Och givetvis kan man ha båda de här på samtidigt då. Så att man både får en stabil och djupgående kamera. Eller mer djupgående ska jag kanske säga. Som ni ser här så vill wobblern gärna dyka ner i nederkant av bilden också. Så man får inte betet mitt i bilden som man gärna skulle vilja ha. Och så blir det även när man använder till exempel en jigg och vevar hem den, en 15 grams jigg. Den sjunker så snabbt så att när man vevar sen så kommer den antingen att vara i nederkant av bilden eller helt utanför bilden till och med. Det är möjligt man kan komma på någon sorts workaround för det här eller att någon redan har gjort det vet jag inte. Men det går i alla fall inte att bara koppla på en jigg och börja kasta och så tro att man ska filma en jigg som är perfekt centrerad i mitten på filmen. Det som fungerade utmärkt att filma däremot var att filma ett vanligt skeddrag och här ser ni ett så kallat sommaratom som vevas hem. Och både när man vevar det i samma hastighet och när man gör spinstopp så passar det ihop med kameran här så att betet är i bild i princip hela tiden. Ett annat bete som funkade ganska bra var ett så kallat suspending bete, alltså en Westin swim som ni ser här, som sjunker väldigt långsamt. Problemet här blev väl att kameran sjönk lite snabbare än Westin swimmen. Så att den har en tendens när man gör spinstopp eller håller stilla att kameran dippar neråt så att betet försvinner upp ovanför bildkanten. Man skulle kanske kunna få till det bättre genom att ha antingen längre eller kortare avstånd mellan kamera och bete på de här. Jag använde som sagt 1 meters avstånd mellan kameran och betet på alla de här testen jag gjorde. Men det där får man ju experimentera med när man håller på lite mer. Funkar den att bottenmäta med? Ja, jag har inte testat bottenmäta som så utan jag testar däremot att låta den sjunka till botten några gånger och låta den ligga där några sekunder. Medan jag testar och spinfiskar med den. Bara för att se hur det såg ut och hur den la sig. Om den la sig på rätt köl eller hur man nu ska säga. Men det kan bero på att det var lite mjuk botten här och att den sjönk ner lite. Men jag skulle nog helst vilja ha upp den lite grann ovanför botten. Så som jag hade i början där när jag hade den monterad på korgen liksom. Så att den kommer upp cirka 15 cm från botten. Då tycker jag man får bättre överblick på vad som händer på botten. Men det kan som sagt ha med bottenbeskaffenheten att göra. Och det är möjligt att om man får lite fastare botten att den ligger bättre på botten och filmar bättre på det sättet. Hur brett filmar den här då? Ja, jag testade här hemma och lägga en mätbräda på golvet och så filmade jag från 65 cm avstånd. Anledningen till att det blev 65 cm det var för att jag hade ett tackel som var så långt just då som jag ville testa med. Och om jag har 65 cm ner till golvet där mätbrädan ligger så blir det cirka 70 cm på höjden och cirka 130 cm på bredden. Så det är ett ganska brett område som filmas faktiskt. Så avslutningsvis, är detta en kamera som du måste ha eller inte? Ja, det är ju inte jag som ska avgöra det utan det får du ju själv ta beslut om. Men jag hoppas att den här filmen kan hjälpa dig att ta ett beslut om du nu funderar på denna kameran eller på någon annan undervattenskamera. Så förhoppningsvis har det hjälpt lite grann. Och vill ni hjälpa min kanal så tryck tummen upp och så prenumerera på den.
Och har ni några tankar på andra saker jag borde testa eller filma och sånt, så skriv det i kommentarerna så ska jag se vad jag kan göra. Tack för att ni har tittat. Hej!